Saga, en sann berättelse. Du kanske tror att det här är en simpel berättelse om en serie strömbrytare och vägguttag tillverkade i den idylliska finska staden Borgå. Men bakom den anspråkslösa fasaden döljer sig en episk resa som drivs av ABB:s strävan efter hållbarhet, säkerhet och enkelhet. Med en enkel design för alla interiörer. Med innovativa funktioner och sömlös integrering med ABB:s smarta hemsystem ger Saga en smidig och användarvänlig upplevelse även för våra minsta. Kärnan i vår berättelse är naturens cirkulära utformning. Saga använder biocirkulära material och tillverkas här i vår Mission to Zero-fabrik i Borgå, där vi tar ansvar för omgivningens välbefinnande och där vårt Mission to Zero-program fungerar som grund för att minska vår miljöpåverkan. Saga är en berättelse med ursprung djupt i naturen. En berättelse om en resa mot biocirkulära material och netto nollproduktion. Är detta början på din saga?